Var är jag någonstans? Varför är jag ute i skogen? Fan, jag skjuter sönden igen. Jag måste komma hem. Fan, bor jag någonstans då? Fan vad det ringer, det finns inga paraplyn här och en gåva från Gud. Paraply. Vad behöver lite ut i skogen när det ringer? I'm singing in the rain. I'm singing in the rain. What a glorious feel. And I'm la la. I'm laughing at the dark and the sun is shining. Vad roligt. No! Nej! Nej, försvinn! Nej! Inte jag försvinn! You got one thing set. Need a triple circle bomb! Det var lika bra det. Ditt jävla djur! Din hora! Av Mardrömmen. Vem? Ja. Fan. Vad bra. Vi vann. Jag går inte om det. Nej, nu kik. Fan. Jag går inte om det igen. Ha!
Och så där underifrån. Hallå. Ska jag börja? Hallå du. Nej, du har gjort det på mig.